Idag ska tjejerna och jag till Gislaved och där så är det lite, ja, lite jippo, en liten folkfest där. Vad har du tänkt att vi ska vara och köra dragkampen? Ja, jag tänkte att man kanske kunde dra den här vid. Ja. Och där kommer vi ha en liten, eller jag kommer ha en liten uppvisning, lite utmaning och jag kommer lyfta lite tunga saker. Det ska bli väldigt roligt att få visa det också för tjejerna och få liksom se vad de tycker om det och sådär. Ja, det ska bli skoj. Jag tänkte ni kunde få sätta er. Jag ska visa vad ni kan sätta er så kan ni få första paket liksom. Vilka härliga små fans du har här. Ja. Helt unga. Jajamän. Jag tror att jag måste börja våga ta för mig lite mer nu. För att verkligen visa Sebastian att jag är intresserad och att jag vill vara kvar. Ja. Lycka till då. Tack så mycket. Kan behövas. Jo, men jag har ju börjat få lite känslor för Sebastian. Jag tycker han är en fantastisk kille och varm och ödmjuk och omtänksam på alla sätt. Sebastian, Sveriges näst starkaste man. Eller Sveriges starkaste dräng. Shit, vad mycket folk det var som hade kommit. Vilken lokalkändis. Det är häftigt. Jag tycker han är en jättehärlig person och jag mår gott när jag umgås med honom. Och han får mig att må bra och det är ju jättehärligt. Kom igen nu då. Jag kan inte förlora nu. Och så drar ni på som ni kan sen va? Ja, ja. Är ni redo? Ja. Då kör vi. Klara, färdiga, kör! Bra, kom igen! Kom igen! Just att han är så omtänksam och snäll blir att man bara vill vara nära honom. Och sen så ser han väldigt bra ut också, tycker jag. Så det är ett stort plus. Och där har vi en segrare, va? Vad är fan? Inte dåligt. Den bilden som man trodde att man hade av Sebastian innan man kom hit, att han är varm och godhjärtad, den bilden blir bara mer och mer förstärkt ju mer tid man får vara med honom. Så det är. Det är positivt. Hur mycket väger det du ska lyfta nu? Denna sten som jag kommer lyfta först här nu förhoppningsvis ska vara, det är en 200 kilo sten. 200 kilo? Lycka till nu Sebastian! Tack så mycket! Behöver lite hjälp här med? Kom igen nu! Sebastian. Det är lite stolt. Det där gick ju ganska hyfsat. Ja, det funkade ju. Så jag tror jag ska göra ett försök på den tunga med. Woho! Tycker ni jag ska göra det, eller? Yeah! Go for it, Sebastian. Det är klart att Sebastian är lite sexig och väldigt het när han både tränar och så här när han tävlar. Och man får se honom i action. Absolut. Vill du torka med ansiktet? Jag är lite svettig här. Är du det? Ja. Konstigt. Det blir så. Ja. Jag kan ta lite där också. Ja, passa på nu Sebastian, herregud. Så, bra. Tack, jag kan inte ge dig en kram. Lycka till nu då. Tack. Yes! Kom igen nu! Och så är det stöd till att Sebastian går. Det är klart att det var lite hett att se han stå där och lyfta de där tunga stenarna. Så. Ja, det var roligt i många former. Tack för att du ser oss, ja. Han hade ett väldigt tålamod med alla barna och lät dem fotograferas med honom. Och de fick känna och pratade med dem och... Så han är jättefin med barna. Han är nog väldigt barnkär, tror jag. Han verkar bra med barn. Ja, det gillar vi. Ja, men att man ser att han är så bra med barn, då är det ju verkligen pluspoäng på pappapotentialen. Så absolut, det är ju väldigt attraktivt. Sebastian verkar absolut vara daddy material, så det känns bra. Det är viktigt för mig.
Hej. Hallå, hej. Dagens höjdpunkt. Ja. Här sitter ni, har det gott. Här kommer stjärnan. Det gick ju bra det där. Mm. Nej, det var kul. Det var kul att ni var med och fixerade detta också, tycker jag. Ja, det var jättekul. Ja. Jag tycker också det är väldigt roligt att ni är kvar här på gården nu efter den här lite tumult. Kan man säga. Lite tumult idag och sådär, men att ni ändå är kvar här med mig så känns väldigt bra. Tack. Skönt att du säger det. Det känns bra att vara kvar igen också. Det är bra. Det ska vara roligt ikväll nu. Ja, det har varit mycket som har hänt idag, verkligen. Det var väldigt tråkigt att Helena valde att åka hem. Å andra sidan så har jag Anna och Marie kvar här som känns som att de vill stanna kvar här. Och det känns väldigt bra att de är kvar här och det har jag sagt till dem också. Har du druckit kaffe nu? Nej. Det är två koppar där, men det är bara precis. Man är inte så sugen på.